vilket ljud det var när ni pratar. Ni är med i sista programmet här. Kan jag säga det? Sist, bäst och vackrast. Stämmer det bra in? Ja, det är. Ja, nej, ropar någon där borta. Det tycker jag absolut. Ni har sagt det. Målsättningen med den här nya skivan var att göra någonting som ni kommer vara nöjda med om 10 år. Känner ni att ni har lyckats med det? Ja, det har gått en månad nu. Vi är fortfarande nöjda. Ni är fortfarande nöjda. Då är det bara, vad är det, 9 år och 11 månader kvar? Ja, typ. Är det inte alltid så när man kollar tillbaka 10 år i tiden att man tycker att det man gjorde då, det är inte så jäkla bra ändå? Det var också lite grann från sinom. Men om man, alltså våran karriär, om man tittar tillbaks 10 år tillbaks från nu, då var det inte så jävla bra, det kan jag säga. Men jag tror nog om 10 år med den här plattan så känns det nog på. Fast det vet vi, jag gör ju nya skivor då. Nu till er berömda fest. Ni ska ju ha ert releaseparty hemma hos dig i Dregen. 32 kvadratmeter om jag förstår det rätt. 37. 37, oj, 5 kvadratmeter större än vad jag visste. Ja, det är en 5 pass till minst. Ja, det är sant. Mm. Och ni ska sända det här alltså på nätet. Ja. Vem var det som kom på den idén? Ja, det är väl... Jag försökte väl göra en lite annorlunda grej. Vi är antagligen det första bandet som live sänder ett releaseparty. Speciellt från min egen lägenhet. Och så kommer ni framträda då, eller kommer det bara vara... Nej, vi kommer framträda framför kamerorna, men inte spela. Men helt andra väl, saker. Vi kommer diskjocka lite platt och sådär. Det är väl mest liksom för chatta sen och spela upp liksom plattan för fansen innan skivan har kommit ut i butik. Men kommer det inte vara många av era kompisar som känner att hallå, jag får inte ens plats i den här lägenheten, som inte ens kan vara med på festen för att det är så litet? Vi har fler releaseparty. Vi har fler stycken? Jajamensan. Det är lite lyxigt. Och det är skitlyxigt. Okej, livsviktiga ingredienser i ett backyard party. Har ni några sådana? Oömma kläder. Utan kläder, eller vad sa du? Oömma kläder. Oömma kläder, jag tror du sa utan kläder, men så är det inte. Ja, det är också. Utan kläder och knäskydd. Utan kläder och knäskydd? Ja, och vad är det mer? Ett glatt humör. Måste man ha tatueringar? Nej, absolut inte. Har alla ni det? Ja, det tror jag. Ja, det var några stycken. Men om vi nu sitter här, om ni skulle göra om, jag antar att jag inte är så himla rockig, men om ni skulle göra om mig till en riktig rockbrud, hur skulle ni behöva göra då? Ser du rätt rockig ut? Jag gör det. Ja, det tycker jag. Det känns som en komplimang, eller? Ja, det får man ta. Jag tar det som en jättestor komplimang. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit ikväll, killar. Nu är det för er att äntra scenen. Snabba i benen var de. Nu ska de framföra sin brand new hate. Och grejen är så här, att detta är nog det mest rockiga som vi haft den här säsongen. Och förmodligen det mest rockiga vi kommer få uppleva, i alla fall någonsin kanske, på toppen. Här har vi dem, brand new hate! Thank you.
Tack så mycket! Vilket tempo!